Nej, det gick en show förelse. Jag fick en skada här mot FCK och trodde helt realistiskt att jag skulle komma tillbaka i tid. Jag hade 2 veckor tid att bli fit. Vi arbetade som 3-4 dagar upp på gräs och försökte få mig upp. Men den sista dagen innan jag skulle resa iväg till Grekland och möta upp med hållet så blev det lite för mig. Så var det ett moment där jag kunde föla den samma skadan igen. Och jag blev som helt förkrossad. Det gick många gånger som jag gräder under ett år, men då den gången så gick jag in till omklädningsrummet här i IKAS och satt bara och grädde i en halvtimme. Det var tufft mentalt, för det betyder så enormt mycket att jag kan vara med i landshållet och hjälpa mina hållkamrater, för det är nog helt speciellt. Jag syns det är det största som finns, att få representera sitt land. Och sen när gör det som anförare också, så gör det som ännu mer speciellt. Jag följer en kämpe stolthet när jag står där ute på benen med mina finska hållkamrater. Ja, man är väl någonstans är man väl lite patriotisk och har som en kämpe kärlighet för sitt land. Och jag har ju spelat för mitt landshåll sedan jag var 15 år. Alla som ungdomsräcker och sen upp till A-landshållet. Så det är definitivt det jag är måske mest stolt av i min karriär. Och jag har stedväckt den dröm som alla fans i Finland också har, att någon gång ska komma till ett mästerskap. Och det är en av anledningarna till att jag stedväcker i hållet och vill som kämpa för att vi ska som ta det där sista skrittet.